Kära vänner, nu när coronaviruset sprider sig snabbt blir situationen mer och mer allvarligt. Därför måste vi alla göra vårt bästa för att minska smittspridningen. Återigen reflekterar vi på att allt i livet är föränderligt och ömsesidigt beroende av varandra. Och i detta kan vi finna samhörighet och ett gemensamt ansvar för allas bästa. Vi behöver förändra vårt beteendesätt och följa myndigheternas råd. Vi behöver stänga våra verksamheter och kanske högtiderna inte heller blir som förut. När omständigheterna och myndigheterna tillåter kommer vi att öppna varsamt med omsorg. I enlighet med Buddhas riktlinjer kan vi skydda och hjälpa både oss själva och alla omkring oss. Det gäller både den fysiska och mentala omsorgen. Vi kan förebygga sjukdom men samtidigt hjälpa de som är i nöd, de ensamma, de som är sjuka, döende. Vi kan bidra till att stilla och lindra allt lidande och förebygga och rädda liv. Följ därför myndigheternas råd och anvisningar och lyssna till det som gäller just nu där du bor. Medkänslans träd bär goda frukter som för oss närmare varandra. Därmed vänder vi mörker till ljus.